ett, två, kör. För igång lopp 7, galopp 3, Versing Mia, galopp 13, Halsta Vinnex, galopp 10, Karlängs Linda, galopp också 9, Eldpilen. Till ledningen 1, Tessprinsen. Vi har noterat galopp också för 8, Brännejärven. Galopperar gör också 15, Bilbo BS, en synnerligen rörig inledning. Ryck på ledaren har 2, Stålville hittat. Först i andra då en bit ner, 4, Gustav E. Innanför den 5, Vårvind via spåren. Forceras nummer 7, Vindbläsen. Därefter 6, Lome Annar, 12, Kong Henry. Vi kommer till halvvalspassering. Testprinsen har inlett på 28,4. Och då är 4, Gustav E. på väg fram för att överta. Är där nu då med 1500 hem så är Gustav E. i täten. Då blir det galopp för ett, Tessprinsen. Diskvalificerad häst nummer 3, Väskinge Mia med Magnus Jakobsson. Ryck på ledaren har 6, Lome Annar. Först i andra då 7, Vindbläsen. I andra spår där bakom 12, Kong Henry som då forcerar fram via tredje. Diskvalificerad häst nummer 1, Tessprinsen med Ove A. Lindqvist. Tilläggsstartande Gustav E. har för sin del inlett kilometern på 26. Vi har då strax varvet MMM skydd och profil med samarbetspartners Brimsguttens lopp fram i andra utvändigt 11, Närby Panik. Tredje på innerspår är 2, Stålville. Fjärde invändigt av 5, Vårvind. Provar i spåren, det gör 13, Halsta Vinnex. Med i kön 14, Karlängs Filip 10, Karlängs Linda 15, Bilbo BS. Vi ska då ut på den sista borta långsidan. Nummer 4, Gustav E. drar på där framme. Har 6, Lome Annar bakom sig. Jobbar först utvändigt, gör 12, Kong Henry. Med andra utvändigt 11, Närby Panik. I tredje utvändigt där finns nummer 5, Vårvind. Innanför den 2, Stålville. I kön också nummer 14, Karlex Filip. Det är luckan ner till de övriga där Halsta Vinnex. Nummer 13 gör vad han kan för att knappa in. Nummer 4, Gustav E. kommer att leda med halvarvet M. Kong Henry jobbar på utsidan. Ryggledaren utan lucka 6, Lome Annar. Strax bara 400 hem. Då provar i tredje spår nummer 11, Närby Panik. Med där bakom också nummer 5, Vårvind. Strax bara 300 hem. Nummer 4, Gustav E. leder. Lome Annar i ryggen utan lucka. Närby Panik jobbar via tredje. Via fjärde kommer också nummer 5, Vårvind. Det är nummer 4, Gustav E. som leder. Här provar också 11, Närby Panik att komma närmare. Så kommer luckan för 6, Lome Annar. Gustav E. på innerspår. Här kommer 6, Lome Annar som har rest i rygg. Gustav E. Lome Annar. De är sida vid sida. Sista biten, 4 eller 6. Det till den sista biten, det är Lome Annar som syber efter det här loppet som vanns av nummer 6, Lome Annar. Ulf Olsson, stort grattis. Ja, tack. Brimsguttens, han föddes ett år innan dig och mig. Har du några minnen ifrån den hästen? Ja, absolut. Jag kommer ihåg att Gunnar Bergqvist hade han där och sen att Lasse fick innan också, att han utvecklade ännu mer. Så att, jag kommer mycket höra ihåg. En av de där tidiga hjältarna som man faktiskt bär med sig. Ja, men precis. Man var bara en liten grabb då, men man kommer absolut ihåg de där profilhästarna. Så är det. Numera är du en ganska stor profil själv. Vinner lopp i parti och minut. Det pratar vi om nästan varje gång vi ses. Resan här med Lome Annar, det kan inte bli bättre. Nej, det var helt perfekt. Då fick jag ryggen på en bra häst och ja, var han precis dit. Så att, ja, det var kul. Kändes det som att du skulle hinna förbi? Nej, det gjorde alltså det var jag tog på en hel timme, men samtidigt så rumplade han till lite. Hendrik Sex precis framför linjen där också, så att det kanske var det som räddade mig, jag vet inte. Så kan det vara, annars att köra åt Öysten, kallbloden här, det gör man gärna. Absolut, jag har vunnit mycket lopp med hans hästar och det är alltid roligt att köra dem. Så är det, kör hårt Uffe. Det gör vi, tack. Ulf Olsson alltså, efter segern då här i Brimsguttens lopp.